Det här, jag hoppas att du kan äta tårta med oss sen, ja. Daniel. Och nu ska vi raskt gå över då till projektet Konsten att delta. Och då hälsar vi Ann-Kristin Nyqvist välkommen upp tillsammans med Ola Ölin, Reza Hazare, Kristina Hallin. Ja, de fyra. Och det är Ann-Kristin som idag är ordförande för Riksförbundet Sveriges konstföreningar. Hon kommer hålla i det här samtalet och presentera sin panel här, tror jag. Men Ann-Kristin har också ett mycket viktigt uppdrag för oss konstnärer. För hon är utredare för statens utredning Konstnärernas villkor, som vi ser fram emot när den ska bli färdig om något år. Du har en lång socialdemokratisk karriär bakom dig också, och du har både varit statssekreterare i kulturdepartementet och jordbruksminister. Agriculture. Ja, agriculture. Okay. Så, varmt välkomna. Tack Katarina, och jag ska direkt presentera min panel. Det är Reza Hazare, och det är Kristina Hallin och Ola Ölin. Och ni är alla tre konstnärer. Reza, du är uppvuxen i Afghanistan med långa konstnärsutbildningar både i Iran och i Azerbaijan. Och du har ställt ut både i Europa och Asien. Och nu är du asylsökande i Sverige. Ja. Kristina, du är utbildad på Konstfack, Textilinstitutet, Stenebyskolan, textilkonstnär, formgivare, och du har varit konstnärligt verksam i decennier. Ja, hur länge sedan. Och du är en textilare i själen. Ja. Ja. Ola, du är också konstnär och du är projektledare för projektet Konsten att delta, där Kristina och Reza är ett konstnärspar. Mm. Så är det. Du har varit verksam många, många år med den här typen av projekt. Och det började i Sörmland. Stämmer det? Ja, det började i Nyköping. I Nyköping. 2005. Ja. Berätta lite grann om Konsten att delta. Vad är det för någonting? Det är ett projekt för att lokalisera utlandsfödda kulturarbetare och stötta dem för att komma in på den svenska kulturarbetsmarknaden. Men också, det är också väldigt viktigt att nämna att det är också ett utbyte det här med erfarenheten. Alltså, man får kontaktnät av den nyanlända också. Så vi ser det här som ett kollegialt möte mellan två stycken konstnärer som utbyter erfarenhet och nätverk. Så här ger också den svenska konstnären ett internationellt nätverk. Och idag så drivs projektet, ägs av Klys och drivs av Koro tillsammans då med svenska fotografer, svenska tecknare och illustratörscentrum. Och genom de här organisationerna så hittar vi mentorer till varje då nyanländ som vi lyckas spåra upp. För det är ett litet detektivarbete idag att lyckas lokalisera de här personerna. Hur stort är det? Hur många är med i projektet idag? Idag har vi 128 personer som är anmälda. Det är 28 par som är matchade. 7 stycken som vi håller på att boka tid med. 14 som väntar på tid. Det är 45 stycken personer som har anmält sig utanför projektets geografiska område. För nu har vi ett pilotprojekt som pågår i Sörmland, Östergötland och Stockholm. Och 18 av de deltagarna kommit att matcha, för de är också utlandsfödda. Sen har vi faktiskt fått 2 stycken ansökningar från utlandet. En från Irland och en från Guatemala som vill matchas med folk. Men de har vi lite svårare att hitta folk till. Men vi har alltså, det är 53 personer med utländsk bakgrund. När du säger att matcha, du sa att det var lite svårt att spåra de som skulle kunna ingå i projektet. Hur är det att få mentorer då? Det har faktiskt gått jättebra. Där är det, så det finns mentorer till alla de som vill bli matchade? Ja, nästan. Nästan. Ja, för att vissa, vi försöker ju matcha dem med personer som jobbar med liknande material, liknande uttryck och på samma ort. Och på vissa orter har vi då inte folk som har anmält sig, men då kan vi direkt genom medlemsorganisationerna
gå ut och söka specifikt till den här personen som då finns, som har anmält sig till projektet. För att alla personer anmäler sig då på KROs hemsida där man kan anmäla sig. Man skriver namn, kontaktuppgifter, inom vilket område man är verksam, ungefär vilka frågeställningar man har jobbat med, vart man har ställt ut, och sen kan man också välja vad man vill bli matchad mot, om man har förutsättningar om vilket kön man vill bli matchad mot eller om man har andra specifika. Är det tidsbegränsat hur länge man får vara ett konstnärspar? Nej. Man kan fortsätta, man kan bli ett par livet ut. Ja, för att grejen, projekttiden är ju just nu fram till den sista september. Men vi ansöker nu, eller kommer lämna in en ansökan under året här, för att projektet ska bli nationellt. Och då har vi från Svenska konstföreningars riksorganisation, de vill lägga ett systerprojekt för att man då vill fånga upp de här deltagarna och göra projekt med deltagarna i projektet. Och då ska jag passa på bara att sticka in där. Systerorganisation, Sveriges konstföreningar, den ledande konstbildningsorganisationen i Sverige. En stor folkrörelse, konstbildningsrörelse med upp mot 170 000 medlemmar skulle jag tro. Finns i hela Sverige. Från norr till söder i 24 distrikt. Ibland den enda konstyttringen på den lilla orten långt bort. Bara för att beskriva vad det är för organisation som du vill samverka med. Ja. Eller ja, ni vill samverka med oss. Absolut. Och sen har vi också en förfrågan från IASPIS att de också vill ha hjälp av det här. Så det har spridit sig. Det är 6 stycken regioner nu som har frågat om de inte kan ingå i nationellt samverkan framöver. Och vad är det som man ytterst vill uppnå med projektet? Det är just det här att vi vill uppnå möten, och att jag började med det här när jag upptäckte att det här var en grupp som överhuvudtaget inte syntes och egentligen en resurs. Och det här är också en fråga om demokrati och yttrandefrihet. Det här är ju för personer alltså som blir av med sin yrkesidentitet när de kommer till Sverige. Och då har vi sett det här med att fall vi kan hjälpa de här personerna in också att bli en del av konstnärsorganisationerna, så blir också konstnärsorganisationerna mycket starkare på sikt. Mm. Och där gav du mig en perfekt övergång till att vända mig till Reza. Och vi tänker blanda lite språk här, för Reza pratar svenska och du förstår svenska. Men när det gäller ditt professionella konstnärskap så vill du gärna prata engelska. Så att jag ger dig några frågor på engelska. Så vi mixar lite grann språk här nu. And then I would like to ask you, Reza, can you say a few words about the situation as a refugee and how your situation has affected your artistical work? Is it difficult to continue with the artistical work as a refugee? Actually, I always thought that the artist must be in a pressure and tough situation to find ideas or being creative. But no, I think an artist needs a comfortable life, something, you know, a relaxed life to find his way to create something. For me, I came to Sweden in 2015. I had very bad days, difficult days. I was in the camp in Flen, and I was working there. I was because you know that you get very under a lot of pressure. We were in a very small room. It was smaller than the standard. Smaller standard place for a human, you know. And I was in the immigration. I asked them, "This is not a humanic, you know, because a human need at least 5-6 meters for surviving. So it was smaller than that. And we had very bad days. And in that time, I got keep in touch with Ula's friend Sahar Burhan, and she introduced me to
ULA that we can have exhibitions, and so our communication started from times that I was in camp for them. And I was, how did you find ULA? I was in touch with Sahar Burhan. She has a gallery in Norrköping, yeah, and she was really impressed that we were working in the camp, like, because I went to the Farin and I bought some papers and Farrier, so I started some courses there. I wanted to have exhibition, and I talked with Ula's friend. She said, okay, we will help you, and she introduced me Ula, and so we started working, and now we are working together. So it was possible for you to continue your work when you came to Flen, or did you was it interrupted by your severe situation? At first it was difficult, but when you are in love with your art and with, you know, with something that is all your life, so you will do it wherever or whenever. So yeah, I did it, and I'm working still, and I'm in still in such difficult situation because we have a stress, a lot of pressure from, you know. But I'm working because this is the only way for salvation, because this is the only way to calm down and don't think about all those things, you know. Because every day the rules and politics change for refugees, and I'm just creating to express myself and to calm down, to, you know, because this is the what I can do. And yeah, and I had exhibition in Fulham Bibliotheque, and that was really good. We had people who came to the exhibition from city, Fulham city, and last days we had special guest, Kungen, from Tulux Utställning. So biblioteket, the was one way for you to reach your audience then. Yeah, and after that, so we found other friends to have exhibition, and I had exhibition in Mon Cultural Centrum about 2 months ago. It was solo show, and it was good. We had. So Flena, Stockholm, other areas in Sweden, no? Yeah, now we are working. Norrköping, you said, yes. Yeah, and some other exhibitions. And what kind of challenges do you think is the most severe challenges for you when you want to establish in a new country? In my country, yes, here in Sweden. What's the challenges here in Sweden? In Sweden, yes. Right now in the market of art, there are some disciplines. There are some ways, you know. Artists must have a manager, gallery. You know, you having contract with the gallery and those things, and you know, and it's difficult to find your professional career and. It has difficulties, but I'm happy to find some friends who can help me to, you know, to get into the art society. Yeah, and there is some, because I have some friends that they are involved with art, but they can't find their career. They want to have exhibition, but it's difficult. Då ska jag vända mig till Kristina, för Kristina och Reza är ju konstnärsparet här som då har funnit föran. You are the artistic couple. Ja. Yes, du förstår konstnärspar. Kristina, varför valde du att delta? Ja, alltså, det var ingenting som jag hade tänkt på. Men så ringer Ola till mig och frågar och säger att det går en konstnär i Vingåker. Skulle du vilja träffa honom och kanske stötta honom och sådär? Och jag hade länge gått och tänkt på att jag skulle vilja göra någonting. Jag skulle vilja göra någonting för någon invandrare. Så jag tyckte det var ett väldigt spännande förslag med Ola. Men jag blev lite rädd. Jag är inte sådär väldigt van med invandrare. Så jag tänkte en afghan, tänkte jag, livsfarligt. En ung man. Ja, men i alla fall, vi träffades.
Och jag tyckte om resan med en gång. Han är ju en väldigt försynt och fin person. Så frågar jag Resa, vad skulle du vilja ha hjälp med då? Och då säger Resa att jag skulle vilja ha någon plats att vara och måla. Men när du frågar mig så här så har jag faktiskt en sak som jag ska säga alldeles borta. För Resa fyllde faktiskt 30 år igår. Mm. Oh. Så jag köpte en liten blomma till honom. Jag tycker att vi... Och sen en annan sak också, Resa berättade att han ställde ut på biblioteket i Flen. Han sålde faktiskt 2 tavlor till kungen. Han är för blyg att säga det. Ja. Ja. Nej, och så, jo då, Resa, jag hade ett rum hemma så han kunde få stå och måla. Så han kom regelbundet med bussen, jag bor lite utanför, och åkte tillbaka på kvällen. Och sen blev det jul och vi sågs inte. Han har målat en stor målning som står i min källare nu. Och den är väldigt dramatisk. Man får lite ont i magen när man tittar på den faktiskt. Men den är väldigt skicklig gjord. Sen efter jul så får jag höra att Resa inte mår särskilt bra på plats där han bor. Och eftersom jag har möjlighet så frågar jag Resa om han ville flytta hem till mig. Och då gjorde han det. Så att vi kampar ihop nu. Vi känner varandra rätt så väl. Och vi är så olika som ett par personer kan vara. Tror jag. Vi är olika precis allting. Men vi trivs väldigt bra ihop. Precis. Vi stormgrälar ibland, måste jag ju säga. Men så tar vi en kopp te efteråt och så mår vi bra. Ja. Så är det. Yes, would you like to comment on how is it living together with Christina? It's a very beautiful village, and yeah, I had it was difficult in our Lagenhead in hotel, so I came to Christina's village and living in her apartment, so working, and now I just started new work, and before the new year, yeah, I did a big painting, and that's good, you are working for new exhibitions. For new exhibitions, yes. And what do you think is the most important impact that the project has had on your artistical work? What's the most important thing with being a part of this project, Konstnat Lab? Well, it was the challenge of working together on one idea, because I always worked for my painting, my drawings alone, you know. And when you are going to work on one idea together with another artist, so in this project I learned that first how to start the project, how to talk about the idea and then working, because I worked always separately, not with other artists. So now it's a good experience to know how to work together and taking one work ahead, and yeah. Har ni kontakt med några andra av konstnärsparen? Nej, det har vi inte. Det har ni inte? Nej, det har vi inte. Nej, men det kanske inte är meningen i det projektet. Det vet inte. Det kan Ola kommentera lite grann. Vad tycker du, Ola, att ni har lyckats med hittills i projektet? Vi kan ta er lite vidare då än just det här konstnärsparet. Ja, men det du var inne på, tanken är ju det att vi skulle ha större träffar, alltså regionala träffar. Men vi har haft så pass, helt fått in så lite personer i Sörmland, så där har vi inte lyckats ha en sån träff. Det har vi lyckats ha i Stockholm. Så vi jobbar på att vi ska ha det. Men det stora som vi har gjort förändringar, alltså det vi har lyckats med, om man ska dra det är att kulturarbetsförmedlingen har nu börjat aktualisera den här frågan. Så man har lyft den här och man börjar eftersöka de här personerna hos Arbetsförmedling etablering. Men nu är det så att Arbetsförmedling etablering har inte tillräckligt
tillsatt i tillräckligt med resurser för att de här personerna ska kunna sökas reda på det, så att kulturarbetsmedlen efterfrågar dem, men de har inte kommit dit än. Och man sa det att arbetsförmedling kultur skulle bli en del av arbetsförmedlingen etablering 2017, men nu är det framflyttat så det kommer bli januari 2018. Okej. Är det några andra kommentarer du har till hur myndigheterna har fungerat? De har väl varit lite segdragna, kan vi säga, i det här. Har det tagit för lång tid, eller har du inte fått de resurser du har önskat, eller vad är det som har varit segt? Ja, bägge delarna. För när jag började, då var det här att när man sökte pengar från kultursektorn, då sa man nej, det här är ett integrationsprojekt. Sökte pengar från integrationshåll, då sa man nej, det är ett kulturprojekt. Hamnar mellan stolarna. Ja, och det här har egentligen följt med lite grann. Och sen om man tittar till institutionerna, hur man bedriver integrationsprojekt, så är det för, alltså institutionerna, inte för deltagarna. Och det här blir en helt annan bild. För att då jobbar man för att rätta till siffrorna. Man tänker inte på de som verkligen finns i projektet. Att det är de man ska hjälpa och det är de som behöver det här nätverket. Och sen ser vi nu det här med att hela projektet, jag har ju en bok som ligger där som också finns. Den finns att köpa uppe i shoppen här, som heter, den heter också Konsten att delta. Det är de första 10 åren. Men under alla de åren så har jag sökt projektmedel för 1 år i taget. Men det här är någonting som faktiskt man måste tänka på, att man måste satsa långsiktigt. Och det är också någonting vi vill med det här projektet, att det ska bli hållbart på lång sikt. Men då måste vi också få in medel till det här och så, kunna säkra upp det för att vi ska kunna... Så projektifieringen är en utmaning för er. Ser du andra utmaningar? Ja, just det här med att lokalisera personer är en grej idag. Och sen att man måste också implementera det här. För just nu är det mycket det här med att det finns eldsjälar inom organisationerna. Men sen om man bara tittar till arbetsförmedlingen, så har de gjort, gör de omorganisationer väldigt ofta. Så då byts det personer hela tiden. Så man måste hela tiden vara på folk. Och det byts folk hela tiden. Och det är likadant med när det blir politisk, när det var val, så byts det också personer. Och det är likadant inom kommuner och allt annat, så är det också rokad på folk. Så att hela tiden det här med att implementera de här frågorna och att sådana här integrationsprojekt inte blir, vad ska man säga, åsidosatta från den vanliga kultursatsningen, utan de ska ligga mitt i, så att de liksom korsverkar varandra. Kristina och Reza, är det några goda råd som ni skulle vilja ge Ola för hur han då ska lyckas långsiktigt i projektet? Någonting ni har sett som ni skulle vilja lyfta in? Vill du börja, Kristina? Jag har svårt med det, alltså. Ja, det här projektet har gett mig väldigt mycket. Jag läser allt vad jag kan nu om Afghanistan och Syrien. Och jag, alltså, jag känner att jag har rest mig utifrån det här vanliga svensklivet. Så det har gett mig jättemycket. Så jag tror att det som jag skulle vilja ta med, alltså Ola, det är att det ger så hemskt mycket mer. Det vidgar, och vi har väldiga diskussioner på kvällarna, Reza och jag. Och jag lär mig mycket av det. Och Reza vet mycket jag lär mig mycket och tycker att det är spännande. Reza, do you have any advice to Ola when it comes to the challenges for the future? I just say thanks for his help, because it's a good project to inviting the new coming artists, new artists, refugees, to find a foundation for themselves, to coming to mixing them with the arts society in Sweden, because otherwise it's really difficult to find a place for a show, for an exhibition, and I really just appreciate him, and if I have an idea I will mail it for him. Thank you very much.
Jag tänkte vi skulle kunna avrunda med en ganska stor fråga här som vi kan lämna över sen till politikerpanelen. Den offentligt finansierade kulturen ska ju spegla samhällets etniska och kulturella blandning. Vi ser i statistik från kulturanalys att det går inte riktigt åt rätt håll. Vi ser i konstnärsnämndens inkomstundersökningar att den socioekonomiska bakgrunden är avgörande för om man kan verka som konstnär eller inte. Vi hörde Daniel säga här att rikedomar finns här ibland oss i det lokala. Och det stämmer ju väldigt bra på det här projektet. Är det några goda råd ni skulle vilja ge till våra politiker här inför panelen som kommer efter oss? Ola, du har redan varit inne på vad du vill. Mm. Är det någonting mer du skulle vilja lyfta fram? Mm. Alltså, jag tänker bara, jag är chansen här nu. Jag har ju önskelistan med dig. Ja, men alltså hela det här, alltså, det här projektet förde ju också att jag ser ju att både vad gäller museer och annat pratar jag om den här med breddad publik. Och man pratar också om breddad rekrytering till konsthögskolorna. Men satsar man inte på första generationens invandrare som är utbildade inom kultursektorn, varför ska då andra generationen söka sig till våra konsthögskolor? Den frågan har jag ställt ofta, men det är någonting som då konsthögskolorna inte tänker på och resten av då samhället inte heller tänker på. Och samtidigt om de här berättelserna också kommer in på våra konstmuseer, då får vi också en större delaktighet. Man känner en större delaktighet i samhället om ens berättelser är synliga. Kristina och Reza, har ni någonting ni vill ge som ett medskick till politikerna? Any advice to the politicians? Reza? Mm. Du har en. Jag ska säga, if I have advice or something for the politicians, you mean? Yes, yes. I just want to ask them to help the Afghan refugees and don't think about our president, Ashraf Ghani. He is not our president. We didn't select him, and he is selected by the foreign powers, and he is not our president, and we don't accept him. And the contract that he made with the European Union for sending back the refugees is really against human rights, and it's really cruel, you know, because we don't have there is no safety in Afghanistan. Every day is more than 50% of Afghanistan is under control of Taliban and ISIS. So they just get the finance from the Europe and America and other countries, and nothing happens in Afghanistan. And if they do something, they just make construction, some roads and highways in their own village, in their own provinces. For example, they just do for the for their own tribes. And there is a that's why things that Ashraf Ghani he made for contract that with EU is really something, because he doesn't have any benefits for people in Afghanistan. He has no benefits for refugees who are in Europe, you know. He do nothing for people inside country and nothing for people outside. As a president, he must defend from his people that you are a refugee and asking the countries that help our refugees. But he got the money and now every day sending back a lot of refugees. From Sweden, from Germany, from everywhere. Thank you, Reza. It's a very difficult situation, and we are all a part of finding a solution to the very difficult situation. And I think this must be the last word in this debate. So thank you, tack panelen. Och jag vill också säga att vi ska inte äta tårta nu, men som ni hörde tidigare så är det Kristina och Reza som har gjort tårtorna som Daniel hoppades skulle också vara lite politiska, kulturpolitiska. Så vi får väl se, vad spännande. Så tack panelen!